Folkpartiet hävdar att man inte låtit sig påverkas av den senaste Gallupundersökningen när man nu går ut för att söka efter en ny partiledare. Och det säger Stellan Sundahl med de senaste gästerna, Thomas Pettersson hos Stefan Gudin och Britt Edvall hos Ron Eriksson. Livet går vidare i bakvattnet. Efter det här så kommer inte jag lita en sekund på dig. Solveig, gud vad roligt! Vi åtta. Försök inte smita min jävel! Börja! Vi börjar alldeles strax. Alexander, jag får vara med och spela. Ja, visst för det. Du skäms för mig. Andra delen av Radioskugga, måndag klockan 20 i ettan. Blod och infektioner och HIV och AIDS. Jag vill inte bli omtyckt av någon person. Jag vill leva hårt. Nu kommer en drog som dementerar allt det här. I nästa program pratar vi om rökheroin. Och så åker vi till Kairo. Måndag klockan 10. Kommande begivenheter här i Sveriges Television. Om drygt en timme fortsätter Dennis Potters karaoke, andra delen. Och sist ikväll från dagens tävlingar i EM-konståkningen 23:10. Men nu ska vi återfölja med Gustav Jörgensson och hans kollegor ut på nya uppdrag. Ortens bank får visst besök.